Tycker man det är kul med människor och vill hjälpa, då passar ju hemvården väldigt, väldigt bra. Ja, för det är ju viktigt att man har viljan och vilja hjälpa. Ja, och vara flexibel. Ja. Men vi börjar ju vid 7. Vi får ta våra telefoner och loggar in. Vi får vårt arbetsschema och går ut och jobbar. Mm. Förhoppningsvis så cyklar vi. Det är ju smidigast. Lite beroende på väderlek såklart. Förbereder frukost, gör mat. Man kan hjälpa till att duscha någon eller bara vara bredvid när de duschar. Mm. Mm. Städa lite. Också bara sitta med som sällskap vid måltider. Och, ja. Det är ju på avklädning, bädda sängar, ta ut sopor, städa, diska. Ja, men hushållssysslor. Men vara beredd på att vara självständig. Ja, precis. Klara olika situationer själv. Även om man alltid kan ringa en sköterska och sina kollegor. Men det är ett väldigt självgående arbete. Där du får ta många egna beslut. Och ja, vara beredd på schemaändringar. Eftersom vi jobbar med människor så kan det ju hända vad som helst. Det är inte alltid att bara det som står på vårt schema stämmer. Utan som sagt, det kan hända saker på vägen. Mm. Ja, att man är verkligen öppen för allt. Liksom, och kunna ändra på sig i alla situationer. Mm. Och hjälpas åt. Mm. Våga ta i. Mm. Det behöver man. Mm. Bästa med jobbet, det är väl för att kunna sprida glädje i någon annans vardag. Mm. Tycker jag. För en del är ju vi de enda som kommer till dem. Så att, ja, man får ge väldigt mycket och vi får ju väldigt mycket tillbaka. Mm.